Hörni, varmt välkomna in till en ny vlogg. I det här avsnittet så ska vi göra midsommarprepp. Alltså, vi ska duka upp ett midsommarbord. Ni ska få de bästa recepten. Vi ska duka. Vi ska göra massa fina grejer med blommor. Alltså allt ni kan tänka er ska vi göra i den här videon. Så att ni är förberedda inför midsommar sen. Och det vi ska börja med nu, det är att jag och Krippa bakom kameran. Vi ska åka och handla och köpa allt vi behöver. Och sen så ska vi åka på Myrornas. Jag ska ge ett supertips på ett ställe och även lite såna här grejer som jag brukar alltid köpa. För att jag älskar ju att blanda nytt med gammalt. Så vi har också lite nytt porslin. Och sen så ska vi köpa så här fat, olika glas och olika grejer. Och så ska vi mixa och matcha de här grejerna. Och vi ska även göra så här menykort och ja men ni vet, allting. Så nu, Krippa, nu tänker jag att nu åker vi och handlar. Ja, det är ju i alla fall ett klassiskt midsommarväder med regn. Så det blir ju väldigt roligt. Jag hoppas det klarnar upp till imorgon när vi ska göra det så fint. Men enligt väderexporten ska det vara fint imorgon. Jag hoppas det. En stor sol. Ja, jag hoppas det. För nu ska vi i alla fall bara åka och handla. Så nu kan det vara lite mysigt med regn. Jag har lite blommor. Här har jag ju blommor för guds skull. Var de söta eller? De är ju lite somriga. De ser lite trötta ut tycker jag. Du får hitta någon som inte är supertrött. Men den här var ändå gullig. Vi tar 2 sådana. Okej, nu måste vi ha en plan. Gänget. Men gud, det finns ju massa mer blommor. Varför tog vi just dem där? Jag kan styra så kan du bara yra. Alla är lite trötta. Det ska sägas. Vi kanske får handla blommor någon annanstans. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Garant. Och nu ska vi då preppa med maten inför midsommar och ni ska få mina bästa tips. Och vi börjar här vid brödet och direkt så vet jag ju Krippa inte... Nej, alltså brioche rostbröd. Fattar nu gott det är. Bakat men också det här. på smör. Ost. Alltså jag älskar såna här ostmackor. Och jag har aldrig sett att det här finns. Jag älskar smör. Så jag tror vi behöver en sån ostmacka och en brioche. Men också gott med levain. Åh nej, för mycket gott. Men okej, brioche blir det. Ja, den här ostrost blir det. Vidare till nästa. De här rågbrödsnacksen är ett sånt tips till snacksbrickan eller ostbrickan. För att de är med havssalt och sen så är de liksom rostade eller torkade eller vad man säger. Så att de är så krispiga och goda. Så sådana ska vi ha. Okej, alltså nu vi ska ha potatis till en så här jättefin krans. Vilken tar du då? Nej men hur kan det finnas så mycket potatis? Alltså det är så smått och gott. Små fina potatisar, det hade jag ju valt. Men Carl, alltså, delikatesspotatis. Det finns ju fusk. Det står ju på dem. Fast. Det står ju passar till att koka ugnsrosta gärna med skalet på. Du får ju liksom smyghjälp. Och det här då, att koka, steka, ugnsrosta. Nu gav jag bort mitt coola knep. Även god till potatissallad. Kan vara trevligt. Alltid när du frågar då står jag bara och läser på förpackningen. Och du bara, hur kan man det här? Jag tänker alltid, hur vet du att det alltid passar till de här sakerna? Men jag tror ekologiskt sån här tror jag är jättebra. Och då är det här smått och gott. Ja. Vi tar en smått och gott och sen så tar vi en delikatess. Såna här älskar man, du vet, köra in i ugnen. Såna här små. Är det för att de är lite mindre också? Ja. Du vet som att jag gillar såna dockljus. Ja. Alltså minimat, det är min... Alltså jag kollar på det hela tiden. Folk som steker minimat i dockskåp. Ja, men... Men det här är bra till sill också, för då kan man äta mycket, en bit liksom potatis till varje sillbit. Men hur mycket... Jag känner att jag vill ha den där på så. Okej. Ja. Jag tar den. Nej men då finns det ju alltså Krippa här då. Här är vanlig fast potatis, mjölig potatis, ekologisk mjölpotatis, fast potatis. Sötpotatis här nere. Vad är det här då? Sparrispotatis, vad är det? Koka och ugnsrosta, även god till potatissallad. Men nu är det mycket som är gott till och jag samma saker. Det här har jag nog aldrig ätit. Vadå sparrispotatis? Är de långa och smala? Är det det? Men, man blir ju också sugen när det fanns en kvar. Vi tar det. Nej, nu kommer Krippas galna sida fram när han ska vara så. Vi älskar tar handla. allt. Vi köper allt, hörru. Vi behöver lite såna här färska örter. Rödlök, det känns som vi ska ha, eller? Vi ska ha rödlök, vi ska ha vitlök. Rosmarin. Och dill till potatis. Det ska vi ha, ja. Det kan vi ta 2, det kommer gå. Ja, det kommer gå. Oj. Var försiktig. Sådär, ja. Gud vad trevligt med så här mycket färska. Ja. I like. Jag bara ser om de ligger här, men nej. Ska du öppna upp? Ja, jag
Blir han sur på mig nu? Nu blev jag livrädd. Den här tångkaviarn är ett sånt tips. För om man vill ha en vegansk men väldigt, väldigt god så är det här ett supertips. Matjessill ska vi ha såklart, Krippa. Senapssill känner jag, det blir stor burk. Ja, eller hur? Alltså det blir stor burk av allt i midsommar. Ja, men alltså du är ju lite sådär extra. Om du flyttar lite allt. på det så ska jag plocka sill här. Vart är löksillen? För det är också gott. Kolla. Men tror du, Krippis, vi behöver stora till allt? Jag tror du kan ta några små. Okej, men då vill jag ta alla smakrum och ta de små. Slippa. Alltså handla aldrig med Krippa för att han är liksom... Eller vill ni shoppa så kan ni ta med Krippa. Kolla, för att han... äppelgräslök. Hur gott? Fy fan vad gott. Äpple och gräs. Det tror inte jag har käkat innan. Ser du? Men det Bara där för att jag var inne också, och fransk löksill, det är gott. Ja. Ska vi ha en liten burk på den nu? Ja. Yes, liten burk. Löksill, din pappas favorit. Så har du min pappas eller din? Din. Ja, jag vet. Ja. Det är det enda pappa är. Men där tror jag det räcker. Krippis. Bryt! Men skärgårdssillen också. Ja, okej. Vi ska ju ändå till skärgården. Ja. Ja. Så Krippis, då stänger vi där nu. Så går vi vidare. Krippis, Ja. nu är det äggen. Och jag tycker vi ska ha de här. Frigående utomhus. Och vad gör man nu? Alltså jag vill verkligen inte. För jag tror att... Du har blivit så här trotsig. Jo, men det har aldrig hänt, Krippa. Det har aldrig hänt att det finns en skada. Och en liten fjäder. Det har aldrig hänt. Nej. Men den dagen du gör det, då kommer du att tänka på att det är alltid bra att titta. Men vad skulle någon liksom ha så... Men till nästa år, då kanske du har en egen höna så du behöver inte köpa ägg. Just det. Jag som ska adoptera en höna. Jag längtar jättemycket tills jag ska göra det. Men jag trodde att det var här det fanns maräng. Den brukar ju stå i så här konstiga utrymmen. Ja. För jag har också köpt ägg så vi skulle kunna vispa. Ja, göra egen maräng. Åh nej, det blev så dåligt när jag försökte sist. Jag var så nöjd för att det var så jättefint på ytan och sen när man kom igenom var det bara en smet där inne. Som vanligt. Tokigt för mig det blir. Ibland. Äntligen är marängen funnen. Jag känner att det blir 2 för jag älskar maräng. Yummy, yummy. Hörrni, alltså kolla här. Ranch, grytfriterade ranch. Het jalapeno, det låter som det godaste jag någonsin hört. Sour cream and onion. Och sen, min favorit, salt och vinäger. Alltså, ni måste kommentera för det är ju typ ingen som gillar det. Så jag vill veta hur många av er som gillar det. Alltså jag tycker det är så gott och sen när man äter lite för många så får man ju typ skavsår i gommen. Nu hörni, ska ni få med på vårt lilla hemliga knep här. Köpa lite porslin, lite glas, kanske ett serveringsfat. Många serveringsfat skulle jag säga. Till väldigt bra pris. Ja, alltså Myrorna och all annan typ av second hand är ju ett pro-tips. För att inte bara behöva köpa nytt och dyrt hörni. Kom med in. Kom in. Nya fynd varje dag. Så direkt hittar man någon byrå här också. Okej. Hade jag fått köpt de stora sillburkarna då hade jag väl kunnat köpa såna här. Fatta din lilla där, det kommer ligga 2 stycken där nere i botten. Men vi gör så om vi blandar all sill bara tillsammans. Men vi skulle kunna ha senapssillen i den. Ja, jättefint. Det är en så fin gammal. Sånt här älskar jag också hörni. Så när hon bytte fokus till liksom, från min sillburk till... Sånt här köper jag alltid. Och så har jag massa små oliver och små gulliga Jag gissar grejer. att jag inte så får ta den. putsar man ju alltid de här när man kommer hem. För de blir ju så fina då. Vadå, du fick ta sillen? Jag sa inte det. Yes. Jag tänker vi ska ha någon sån här. Jag ska bara leta vilken som är... De är så fina att lägga upp saker på. Såna här köper jag också alltid. Såna här stora. Kolla, de här är jättefina att lägga upp saker på ju. Krippis, vi har ganska många såna här, eller hur? Men vi har inte jättemånga ute i skärgården så jag tänker att det kan väl liksom... Vi köper något sånt. Ja, men alltså man kan hitta så mycket bra grejer. Men just de här faten, såna här serveringsfat. Man vill ju gärna ha liksom stora brickor också. Alltså typ, kolla vad fint typ en sån här. Kan det vara en 5-bricka? Nej men här kommer man ju ut med drinken liksom. Ja. Förstå vad fint. Den här är otrolig. 79 kronor. Vi tar den. Taget. Den här kostar bara 19 kronor för den har de lagat. Men jag tror inte man ser det när man lägger fin frukt här i. Det här Vi tar båda. Här är också fint att mixmatcha, att man inte behöver vara lika. Och så kan man göra små olika efterrätter. Men vi hade ju ändå behövt få till några till. Så frågan är om vi ska till ett till ställe eller om vi ska nöja oss.
Men vet ni, de här, Krippa, de här tror jag faktiskt blir väldigt fina. Känn, det är ju den här känslan man vill åt. Oj, de var lättare än jag trodde. Ja, men alltså de är ju så tunn. Men jag tror det här på en sån fin bricka tror jag kommer se jättelyxigt ut. Och så finns det ju några stycken så vi kan köpa. Ja. Finns det även shotglas i samma om man hade velat shotta till det sen. Flaggpunch. Flaggpunch. Gott. Nu är det Krippis. Är vi redo? Vilka jävla fynd. Ja, nu är vi redo. 2 stora kassar. Ja, vad blev det? 800 typ? Ja. Och sen får vi köpa lite häxans spetsmedel så vi kan. Ja, det gör vi. Typ till den här fina. Okej, let's go to the next. Det blev ett litet pitstop på vägen till ett väldigt trevligt ställe. Café Volta här i Sundbyberg. Och vi har köpt kaffe, bagel och även lite fika. Så nu ska vi äta det och sen så ska vi vidare till en till Stadsmissionen eller någonting. Nu är vi på Stadsmissionen Kungsholmen. Nu ska vi se om vi har bättre lycka med lite glas. Jag tror nästan. Nej, de där är lite för tjockt. Det är de här. Det är de, ja. De är lite söta. God morgon. Nu är vi ute vid båtplatsen. Aston är med. Ett stort paket från Pick & Poppy som jag har beställt. Och sen så har vi ju mängder med grejer här som ni ser. Det är från Myrornas och det är blommor. Det är massa grejer här helt enkelt. Aston, är du redo för att åka ut i skärgården? Vilket väder vi fick idag, va? Alltså, kolla. Det är liksom strålande sol. Kallt dock. Men det är så det är, Aston. Ipackade. Och på väg. Du bara... Hon är en liten prinsessa där bak. Okej, tips. Nu när vi handlar så mycket här på loppis och second hand. Ställ dem i varmt vatten och sen så kan man bara dra bort den här lilla prislappen så att vi har dem färdiga. Så nu har vi en hel uppsjö här med grejer då. Så nu gör vi det på alla. Diskar av dem lite och så ska vi ställa ut bordet här ute. Klippa ska bära ut bordet. Yes. Och börja dukningen. Okej hörni, nu ska vi göra drink och vi ska göra en superenkel mocktail som verkligen smakar sommar. Och till min hjälp så har jag då Garants lemonad och den finns både i citron och sen så finns den i hallon, men den har ju ändå en väldigt så här frisk, härlig smak. Och sen så kommer jag addera ingefärsshot. Så det här är ingefära, äpple och citron för att få den lite sådär spicy. Alltså få upp lite hetta i drinken. Och sen tänker jag att vi ska garnera med lite lime och sen så ska vi ha frysta hallon. Vi ska göra det i en karaff och sen hälla upp det i små glas. Så ska vi ha det också. Och så bara garnera med lite härliga färska grejer. Nu tar jag lite frysta hallon här också och lägger upp här nere i glasen. Bara några stycken i varje glas. Här är då fyllningen till Västerbottens receptet. Alltså jag är ju bara tillsagd att liksom preppa. Emily, du får berätta vad som ska göras sen. Okej, då ska jag säga att det ska göras mini västerbottenpajer. Så de ska ligga på ett fat och sen så ska det vara lite goda grejer runt, lite tillbehör. Men så man kan ta sig en liten sån paj istället för att skära skivor av en stor paj. Men Krippa, du kan väl börja preppa? Yes, så vi ska ge lite grädde, fint, lite mjölk. Vi lägger in receptet här nere så att ni ser. Så att ni har allting. Och då ska man först trycka den här grejen i formarna, va? I formarna. Och sen ska man ta en liten gaffel och sticka hål i botten, massa sådana små hål. Just det. Och sen ska det rivas Det gör lite du ost. sen, ja. Ja, jag gör allt här. Men jag tänkte så här, i alla fall, ni får vara med på vad det är som händer här inne. Så kan ni köra vidare med dukningen. Ja, så kan vi se när de blir klara här inne. Okej, dags att duka. Och jag har inte bestämt mig. Ojski Aston. Om det blir en blå duk, blåvit duk, den är från Pick & Poppy. Eller om det blir en H&M Home-duk som är vit. Det här porslinet ska vi ha. Så jag vet liksom inte om det blir för mycket. Nej men fint ändå, eller? Eller om det ska vara bara sådär. Nej, jättefint. Jag gillar det. Det där, va? Jag gillar verkligen. Jag tror det där blir jättefint. Oj, så vackert.
Nej men gud, han är på rymmen. Det bor ju en annan hund där i andra huset. Nu rullar han sig. Han känner livet i sig. Sommarlivet. Det här är ju Emelie expert på, men har jag fått det. Att lägga upp sillen i fina fat istället för att ha dem i burkarna. Jag tänker att jag ska försöka efterskapa hennes talanger. Men det blir väldigt trevligt. Alltså det måste jag ge henne, att hon är väldigt bra på det här. Vilka skulle vi ha nu då? Just det var den här. Det var den du ville testa? Äpplegräslök, alltså hur gott? Alltså. Och sen så måste det kommer ju få själv för annars. Det sprida ut dekorationen. Ja, jag fortsätter lite. Det ska stekas lite köttbullar, det ska lite prinskorvar och sådär. Och snart så tror jag att de där små pajerna där inne också ska ut och lägga sig i fyllningen. Så att det kommer nog bli gott där. Här står han. Lunchbulle. Kom då. Upp. Och dansa. Och dansa. En gång till. Oj, duktig! Varsågod. Här har vi då våra loppisfynd, så de här kommer bli så fina. Alltså jag tycker alla glas är finare att köpa på loppis och second hand. Det blir så himla fint på bordet. Nu funderar jag hade samma fundering på påsk. Om jag ska ha såna här också, eller om det blir too much. Liksom till lilla vattenglaset. Kanske blir för mycket när det är snäckor och allt. Sen har jag såna här till servetterna. Så antingen tar vi den upp eller så tar vi bara en liten guldkant. Och det viktiga hörni. Vi ska ju på med såklart en liten flagga på bordet men också massa blommor. Så här köpte vi bara blommor på, alltså när vi var handlade. Och sen satt upp det i massa små vaser. Och de här är Orrefors, de här små vaserna. Och de här genomskinliga hade vi här ute på landet. Så det är mest troligt någon liten loppis. Ja, men nu hittade jag lite udda. Jag hade då med mig, hur många har jag? 3, 4. Varför tappar man liksom alltid något? De här fina, det är också Pick a Poppy. Och jag undrar vad det här är för fina jag hittade där på landet. Det här kan vara Von Norten, exakt. Jättefina de här. Jag har tagit ut någon annan midsommar säkert. Kolla, massa fina såna här. Jag tänker vi lägger lite udda, olika såna här. Men alltså hur gör man med såna här stora? Är det någon som kan hjälpa mig? Då har vi likadana små snapsglas som vi ställer då på den här fina lilla blomman. Det här blev ju fint. Wow! Kolla vad fint! Midsummer! Och vi ska nu preppa för midsommarbordet. Och inne på Garants hemsida så har de en midsommarguide där de har samlat massa olika recept. Bland annat alla recept som ni ser här i videon idag finns där. Så in och kika och inspireras inför midsommar. Och nu ska jag skapa en krans. Så den här ska vara med potatis, det ska vara rågbröd, snacks, ägg, tångkaviar, crème fraîche. Den kommer bli så jäkla fin. Så jag ska börja preppa det med de här rågbrödsnacksen som jag kommer att dela och lägga runt här på det här fatet som en cirkel. Och sen kommer jag bygga runt här. Nu håller vi på här för fullt. Så det har kommit potatis, ägg och nu är det små rädisor som ska över hela den här. Och snart ska tångkaviar och crème fraîche och alla färska örter på. Den här kommer bli så jäkla fin. Mamma sa att man skulle lägga i lite extra ost innan. Så nu lyssnar vi på mamma. Perfekt. Och kör. Gott. Och sen ut igen och sen i med smeten. Det var många steg på den här. Ja, alltså jag trodde att det verkligen var så här. Mjöl, ihop och sen klart. Hon gör ju så här typ 3-4 stycken stora. Så bra jobbat alltså. Det här var, jag är helt svettig liksom. Kolla hur fint det här kommer bli också med den här sillburken som hon väger vilja köpa. Så kan man bara... Så, och perfekt. Hel burk. Det här kommer ju bli den snyggaste sillen på bordet, ser man ju. Vilket kap. Eller hur? Alltså jag tror att det här är väldigt mycket enklare att göra i en stor form än alla de här små. Men det blir väldigt sött det här.
Nu är vi klara med den här fina kransen. Kolla! Alltså så fin. Och nu ska jag ställa den här på bordet. Alltså det här, hörni. Det blir så trevligt. Nu har jag bytt om här till den här härliga Adore-klänningen. Nu är det på sluttampen. Nu ska jag göra en liten skärkbricka, för det tycker jag behövs alltid. Då lägger jag upp lite olika typer av ostar här. Lite huller om buller som jag gillar att lägga det. Och sen ska vi ha lite härlig fikonmarmelad. Behöver hjälp? Ja, jag måste öppna den sådär som hon gör. Ja, hallå. Få in lite luft däremellan. Det kanske inte blev samma effekt som innan. Fick du med det? Där. Fan vad bra. Sånt jävla tips va hörni. Fikonmarmelad lägger jag i någon sån här liten fin loppisskål. Den får vara mitten av bordet. Jag ska ha lite nötter. Jag gillar ju att bara lägga lite nötter. Här säger Klippa att jag absolut inte får göra med knivar. Varför? För att de blir jätteslöa när man gör sådär. Inte bra, säger han. Då lägger vi lite nötter så här. Och så lite jordnötter vi ska ha också. Jag tänker vi ska lägga lite bär. I den här tänker jag vi ska ha lite oliver. De här tror jag är fyllda med vitlök. Det känns jättespännande. Nu ska vi testa det här. Det går så bra för mig verkligen. Släpp. Bea! Mina favoriter som jag aldrig vet hur man uttalar. Cornichons. Cornichons. Jag klippar ju paj. Bränt dem lite, ja. Okej Klippa, är du nöjd? Alltså Alltså, jag är nöjd med några av dem, men alltså, det var fan svårare än vad jag trodde att göra. Ja, det var det. Ja. Alltså, jag ska testa att göra en stor skagen, för jag tror, eller västerbottenpaj. Jag tror att det är lite enklare att göra en. Ja, än att göra men nu många. var ju grejen Klippis att vi skulle göra såna här små. Ja, men då kan man ju få öva några gånger innan. Då ska jag liksom, first shot ska jag liksom sätta det här liksom. Ja, men jag tror att de kommer vara jävligt goda, för att jag har haft väldigt mycket ost i. Ja. Så nu ska de här upp på ett fat och sen så ska vi göra klart midsommarbordet. Ja. Den perfekta bilden existerar inte. Okej, nu är vi ju då klar med det här otroliga. Jag tyckte det blev så fint. Alltså, det här midsommarbordet. så bra. Ja, det blev så fint. Alltså den här ser helt otrolig ut. Jag vet, alltså allting ser så gott ut. Och sen ska vi göra ett midsommarquiz. Så att man kan skriva ut på Garants hemsida de här midsommarquizen. Man kan ha bordsplaceringar, menyer, massa olika grejer så att man har inför midsommar. Och vi ska göra midsommarquiz, så här står det en massa frågor. Och här skriver man då svar som man kan lägga ut till alla gäster. Så nu ska vi sätta oss, äta och göra ett litet quiz. Okej, alltså pajen vart ju ändå, alltså jag vill säga alltså 8 av 10. Ja, jättebra. Lite tunnare kanter, men annars jättebra. Det var första gången. Men det är bra, det är därför man gör det här innan midsommar, så man inte gör bort sig på midsommar. Ja, exakt. Nu har vi gjort det åt er. Tunna kanter. Nu har vi ätit midsommarlunchen och efter det så vill man ju ha någonting sött, men man vill ju absolut inte stå och göra någonting som tar väldigt lång tid. Så nu ska vi göra härlig glasskompott i såna här små fina glas. Så vi ska börja med lemon curd på kanterna, sen ska vi ta maräng i botten, vaniljglass och massa bär.
Nu ska vi ta de här otroliga efterrätterna och gå ner till bryggan och sitta där och avnjuta de här. Häng med. Kom. Oj, han håller på att ramla ner. Han är så pepp på glass. Kolla. Han är så glad. Han ska få gå till bryggan och äta glass. Okej, vad är det för något? Då är det lemon curd, din favorit ju. Yes. Sen är det maräng, vaniljglass och bär. Och så är det maräng uppe på. Ja, det här låter ju verkligen som en efterrätt i min Jag smak. vet, det är därför jag vill att du ska smaka. Ta lite så du får allt. Det är verkligen din. Ja. Men det är en blandning av din och min efterrätt liksom. Fast det är också, alltså färska bären gör så mycket. Alltså så gott. Men jag Krispig. får lära mig när man äter efterrätt, då får man liksom glufsa. Det är okej. Nu rymmer Aston. Nej. Aston rymmer, vi äter glass. Very good. Väldigt gott. A few moments later. Nu är det midsommar på riktigt va? När man behöver ta på Det är sig, fan kallt alltså. alltså vinter. Känn här. Åh, du är så kall. Men nu är det sommar älskling. Nu är vi ute. Små grodorna är lustiga. Små grodorna.